Kapitel 14 I kraftträdande och övergångsbestämmelser. Den nya lagen trädde i kraft 1.1.2018. Första första Vissa lagar förändras. Bland annat visar både vuxna och unga sitt kunnande nu genom ett yrkesprov. Lagar som nu upphävs är lagen om grundläggande utbildning och lagen om vuxenutbildning. I den nya lagen träder grunderna för yrkesinriktade examina i kraft första i 2018. Grunderna för yrkesexamina och specialyrkesexamina tas i bruk mellan första i första 2018 och första i första 2019. Utbildningsstyrelsen lovar tillräckligt med tid för utbildningsanordnarna att ta examensgrunderna i bruk. Paragraf 129. Studerande som påbörjat avläggande av examen har rätt att avlägga examen enligt de nu upphävda lagarna. Studerande har ändå rätt att övergå till att avlägga examen enligt de nya examensgrunderna. Paragraf 130. Förberedande och yrkesförberedande utbildningarna VALMA och TELMA Följa den nya lagen trots att utbildningarna inleds före lagen trädde i kraft. Paragraf 131 För examina som avlagts före nya lagen får användas de namn på examina och de examensbeteckningar som gäller då lagen träder i kraft. Paragraf 132 Projekt och olika typer av försök som inlätts före lagen trädde i kraft slutförs enligt det beviljade försökstillståndet. Paragraf 133 Anordna tillstånden förnyas i enlighet med den nya lagen. Paragraf 134 Enligt den nya lagen köps examensrättigheterna för de fristående examina som inte beviljats tillstånd. Paragraf 135 En personlig utvecklingsplan för kunnandet, PUC, görs inte för studerande som inlett sina studier före lagen träder i kraft. Men om uppdatering av den personliga studieplanen, den individuella planen eller den personliga tillämpningen behövs, ska uppdateringen ske enligt bok. Paragraf 136 Om studerande önskar rättelse av bedömning sker det här enligt den lag som vid bedömningstillfälle var i kraft. Men om bedömningen gjorts efter 14 november 2017 ska den nya lagen följas. Paragraf 137 Beslut om specialundervisning eller stöd enligt gamla lagen förblir i kraft. Paragraf 138 Läroavtal och inlärning i arbete som inleds före lagen trätt i kraft slutförs enligt de gamla bestämmelserna. Paragraf 139 Lärare inom kommunala och samkommunala organisationer fortsätter sitt arbete i motsvarande tjänsteförhållande. Paragraf 140 Examenskommissionerna inom vuxenutbildning, som tillsatts före nya lagen, fortsätter sin verksamhet till 2020. Sekretariatet för fristående examina fortsätter också sin verksamhet till 31 i 20 2018. Paragraf 141 Utbildningsstyrelsen UBS, gör ett prestationsregister för fristående examina. Paragraf 142 Vissa förordningar förblir tills vidare i kraft trots att den nya lagen tillämpas från och med första i 1.1.2018. Första